Ni mår superbra, det gör verkligen inte jag och Jocke. Men vi försöker ta oss igenom dagarna. Och sist vi såg så var det alltså på Dudit, på det beräknade datumet. Och idag har vi alltså tre dagar över tiden. Och ingenting har hänt. Och i natt och i morse så har jag fått springa på toaletten väldigt många gånger. Och jag har alltså grön diarré. Det är typ det som har hänt. Och jag tycker att det är lite creepy, väldigt äckligt. Och jag har ingen aning om varför, men fräscht är det absolut inte, så jag fattar inte varför jag ens tar upp det här mer. Men nu slutar vi prata om det och går och väcker Jocke istället. God morgon, baby! Hur kittlas du? Ja. Klappar du pälsen? Ja, jag visste lite på pälsen här. Känn på lejonmanen. Jag filmar, vill du säga hej till tittarna? Jaha, hej. Hej på er. Hej. Tja, god morgon. Titta in då. Tänk om jag skulle komma till tittarna så här och bara, ja. Vad skulle du göra? Det får det jätteweird. Ja, då har jag fått lite update här och vad jag förstår så handlar det om grönt bajs idag. Vad tycker du om det? Va? Vad tycker du om det? Om grönt bajs? Ja. Ja, det är väl är det äckligt eller? Ja, det är väl äckligt, eller va? Tack. Va? Tycker du att det är äckligt? Ja, men grönt bajs? Ja. Ja, det tror jag väl, eller va? Alltså det var ju en jättekonstig fråga. Jag är så rastlös, baby. Fan, vi håller på att bli galna, baby, alltså. Jag känner mig psyksjuk, ärligt talat. Ja, men alltså vi är bara 3 dagar över tiden. Eller bara och bara. Men det är ju bara. Förstå när vi är typ 10 dagar över tiden. Vi kommer ju sitta upp och ner som fladdermöss i taken och bara. Men i alla fall, för att lindra denna rastlöshet så har jag planerat lite aktiviteter idag. Och då tänker du, vad ska vi göra för kul? Nej, jag tänker klättra på väggarna. Ja, du är faktiskt i närheten, ska jag säga. För mycket roligare än så blir det inte. Nej, men sluta. Vi ska börja med en kurragömma. Och jag tänkte bjuda in Daniel också. Och här inne på hotellrummet. Yes, alltså. Här inne på hotellrummet. Och efter det så tänkte jag att vi skulle leka inte nudda mark. Och hur fan hade du tänkt att jag kommer ju ta sönder borden om jag ställer mig på ett bord? Ja, men vi testar oss fram lite. Men jag tänkte lite måste vi göra i alla fall. Ja. Och i nästa video, efter den här, om vi inte har fött, så tänkte jag att du ska få testa på alla saker som man kan sätta igång en förlossning med. Jag läste att man kunde äta en hel ananas bland annat. Bara så här, eller? Jag vet inte, jag läste bara något om en ananas. Okay. Gå i lite trappor upp och ner och sen lite andra så här tjuvtricks. Så vi kommande vloggar nu så får vi väl se. Kan vi sätta igång förlossningen själva? Blir det en kurragömma som sätter igång det? Blir det en hel ananas? Jag har ingen aning. Vi får se. Det låter helt weird, men okej, okay, jag är med. Ja, jag går och väcker Daniel då, så kan vi leka lite kurragömma. Okej. Okay. Jag skulle gå och väcka Daniel. Vad gör du där bakom? Ja, jag ser dig där. Ser jag skyldig ut? Du ser jätteskyldig ut. Det svider på ryggen och det trycks åt. Klämmer du finna på mig? Svar ja. Ja. Nej, men ni får ursäkta att dessa vloggar kanske inte blir så där jätteroliga, men vårt liv är inte jätteroligt just nu. Det är faktiskt jättetråkigt om jag ska vara ärlig. Vi längtar bara efter att få bebisen och börja våra familjeliv, eller vad säger man? En vardag liksom. Ja, en vardag. Just nu är det samma dag som går om och om igen i stort sett, och det speglar vi lite i bloggarna. Vloggarna. Är du färdig nu? Jag kan ta en paus om du vill. Ja, då går jag in till Daniel. Men jag hoppas i alla fall att ni har förståelse. Det är helt omöjligt att planera de här vloggarna eller något, för vi vet ju inte när det ska födas. Nej. Och vi kan inte planera något i vårt liv. Vi kan inte ens planera 2 dagar framåt. Vi måste hålla oss nära sjukhuset och
Ja. Och bara vänta och vänta och vänta. Yes, waiting! Gå nu då. Ja. Jag måste bara fråga, kom det gröna bajset från rumpan eller kom det från den här? Säg då. Det kom garanterat från gresa brutten, baby. Alltså. Good morning. Good day. What the fuck are you doing? I think it was the cleaner guy or cleaner girl. What are you saying? Update. Yes. Jonna Grönbajs. Vad gör du? Åh, herregud. Daniel! Ja? Vad gör du? Det är ingen som ska dö. Jag vet, men man vet aldrig. Grönbajs, det är vad som helst kan hända, Jocke. Du har ju själv hur det låter. Vad kan hända då? Ja, men du vet ju själv. Hulken kan ha varit där. Vi ska leka kurajama. Var någonstans? Här inne. Okej, vi kör. Varför knackar du på med kalsonger? Jag började känna mig så hemma här. Jag mötte faktiskt någon i korridoren som bara kollade på mig bara, vad gör jag? Nej, så jag har tagit med en tröja med färg på och kom här. Alltså jag har ju inte ens rena kläder med mig. Men herregud Jocke, du måste ju gå och shoppa. Alltså jag trodde att Jonna hade packat dina kläder innan du åkte. Jag har någonting att berätta för dig förresten. Ja? Du får inte bli arg. Jag har inte velat berätta det här för ett par dagar för dig. Varför gör du det i kameran för? För att du, jag ska bli sur eller vadå? Nej, men jag inte vill berätta det. Ja, jag stänger av kameran så kan du få prata. Nej, jag försöker leta efter dem. Men du vet de där brillarna jag fick av dig när jag förlor. De där Ray-Ban? De Ray-Ban, ja. Som jag jättegärna vill ha. De är typ borta igen. Men är du seriös eller? Ja. Jag vet faktiskt inte vart. Jag sa det innan jag stack så här. Jag ska lägga en GPS-grej på dina glasögon. Men ändå, alltså jag fattar inte hur du kan tappa. Nej, nu är han arg där bakom alltså. Nu är han arg. Okej, då gör vi så här. Då får du kameran här. Mm. Så får du gå in och räkna på toaletten. Ja, oh, schysst. Det har jag precis har bajsat grönt. Yes, precis. Nice. Så går vi och gömmer oss. Mm. Inte tjurkikarna. Nej, varför skulle jag göra det? Det är inte så att det kommer vara så svårt att hitta er här. Du ska få se, det kanske inte är det så du hittar oss. Ja, men sluta. 1, 2, 3, 4. Nu kommer jag! Jag hör ingenting, så jag antar att jag får gå nu. Tom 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 tom. Så gud, jag har redan tröttnat. Det här är så löjligt hörni. Ja, var kan ni vara? Det finns väl inte så mycket gömställen som man kan gömma sig på här. Så någon är 100% här i alla fall. Nej. What? Här inne kommer de ju ändå inte in eller? Vända kameran och säga att de har faktiskt gömt sig bra så hör jag någonting knaka bakom gardinen. Kolla in det här. Vad är det här för posingar? Hej babyn! Jag kan inte hålla mig. Jag vet inte varför jag tyckte det var roligt. Jag hade aldrig hittat dig där. På riktigt? Jag hade aldrig hittat dig. Nej! Fan vad kul. Och var kan Daniel vara? Nej, inte där. Alltså den där jäveln. Det finns ju ingenstans att vara. Vad är det här för jävla kurima? Det där var jättekul, alltså det låter som en liten hund typ. Det finns ju ingenstans att vara. Vad är det här för jävla kurima? Då fick vi alltså avbryta kurragömman. Lite verkar. Kan det vara så att kurragömman hjälpte? Nej, nej, nej. Jag tror i så fall att det bara är en slump. Det är absolut inte så bara så här. Man leker kurragömma och då kommer verkarna igång. Nu kan man verkligen säga att du har superhård mage i alla fall. Som en kanonkula typ. Alltså, det är därför jag blir så flåsig. För att det gör så ont. När den blir så hård så känns det typ som att skinnet inte räcker till och att ryggen typ tar så mycket skada så det bara typ så det är svårt att andas så kan jag säga. Ska du vila lite? Ja, men jag hoppas ju ändå, alltså även om det typ gör ont så hoppas jag ändå, jag håller verkligen tummarna att
det är någonting som är på gång nu. Och fatta historien bara, hur satte du igång din förlossning? Ja, men vi lekte lite kurragömma på ett hotellrum. What? Nu har jag alltså tappat bort mina andra blå solglasögon också, så nu fick jag låna ett par av Daniel, så nu ser jag ut som en raggare eller något. Alltså jag orkar inte, först tappar jag bort dem jag fick i present av honom så jag verkligen önskade mig. Sen tappar jag bort mina näste favoriter eller vad man kallar mig, ni vet de här runda blå. Ja, och nu har jag inga andra med mig så nu får jag raggar glasögon istället. Det är fler verkar. What the fuck you doing? Verkar. På riktigt? Ja, det är fler verkar. Ska vi åka in nu? Nej, inte åka in vet jag inte, men det är två verkar inom 10 minuterna. Våga ens lämna nu, vi ska gå och filma drönare med Riley. Jag ska ju hämta honom. Våga jag åka någonstans nu? Ja, men ta med kameran du då så får de hänga med dig. Okej. Okay. Jag ringer om det händer något. Okay. Direkt. Och sen tar du Rileys kamera där inne ifall det ska vara att han har lämnat väskan. Den stora? Så får du gå efter Jonas här. Yes, doktor Daniel här. Aldrig livet, aldrig. Tänk dig mig komma in såhär med handskar och allting där inne. Så jag bara, doktor. Och sån där munskydd. Och vi bara, och han bara, shh. Du ser ut som en fladdermus. En fladdermus, jag känner mig lite så här. Du ser ut som en fladdermus faktiskt. Nej men. Daniel ska åka och flyga lite drönare med Riley. Nu? Mm. Okej. Okay. Så vi får se till ifall det är någonting så skyndar jag mig hit. Så jag tänker att du och jag vilar lite. Mm. Och sen ringer vi om det är något. Så får tittarna hänga lite med Daniel. Och sen är du redo med Rileys kamera ifall det ska vara något. Men det ska visa det. Det som är skönt är ju att det liksom, det gör ont. Men jag känner inte så här, ah, att jag måste skrika. Så ont gör det inte. Men jag känner liksom att det blir så här. Alltså så. Okej, då vet jag. Ja, men så att det är inte akut att åka in. Utan det är så här, vänta en liten stund, känn efter ungefär. Ja, där har du ju perfekta vloggkameran. Yes, då gör du så här. Tar du på dem här, så här som Riley är. Så. Och sen så håller du den så här. Filma dig själv också om du vloggar. Hur håller du då? Yes, då är det dags att åka in till... shit, är det skiten. Då är det dags att åka in till BB. Följ med här nu. Okej, då har Jonna fått verkar igen och det är dags att åka in. Alltså jag blir väldigt orolig. Det känns som att varje gång jag håller den där så kan jag tappa den typ. Ja, den är lite tunn. Mm, och sen fattar då nu när jag är nervös också, liksom uppe i varv och sen ska hålla den där. Ska inte leka med den. Jag tror att vi lägger undan den och väntar på Riley. Du ser som en raggare i solglasögon. Jag vet, jag har sagt det till kameran. De är ju skitfulla med den alltså. Men vänta lite nu. Ja. Alltså vet du vem som har sätter på den här kameran? Ja. Vet du hur man använder den? Ja. Vet du hur man snurrar på den där grejen där? Ja men det är ju fokus och vet du, zoom. Kan du det? Ja. Okej, okay, ja men då kör du då. Du håller ju bara på att filma mig ifall kameran är trasig. Ja, men du håller ju bara på att filma mig ifall kameran är trasig så ska du visa på filmen och kolla vad Jocke som heter. Jag känner dig Daniel. Jag måste gå nu, vi hörs om en stund. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Här kommer jag in med drönare. Det är som att jag alltid behöver ha en drönare. Du, vi har en bil bakom oss. Du måste stänga känner dörren. Känner du inte stress då? Stäng. Oj, han ser jättearg. Ja, okej. Okay. Håll kameran. Håll kameran. Han ser jättearg. Nu dog någon. Då var vi framme. Tack Stockholm för det här. Hej Riley. Men ja då. Hallå Daniel, nu är jag liksom inlåst här. Daniel, kan du låsa upp dörren eller? Tack. Kom ut nu. Välkommen, välkommen ut. Hallå. Då är det dags att filma drönare här utanför hotellet. Man får inte flyga här utanför hotellet med drönare. Japp. Jag har koll på lagen. Det är så jävla långt så nu. Ja, tack. Ja, varför filmar du mig underifrån hela tiden? Det där är inte bra. Man ser inte snygg ut underifrån. Okej. Okay. Mm.
Det ser jag så... hör nästan deras verkar där inifrån. Det ser rätt så lugn ut, Riley. Men jag måste behålla lugnet. Man kan inte vara stressad när det är verkar på gång. Kan det vara så att de har åkt till sjukan redan? Till BB? Du där. Var är du? Jag tror inte att det handlar om verkar. Jag tror att det är Jocke eller någon som har problem med magen. Hallå! Nej, jag vill inte känna... Var är du som... Ja. Naket mot dörren också. Ja, fräscht. Hallå. Hallå. Hej. Hej! Hej! No. Open, my friend. Open! Open! Inte min fot har fastnat. Som en björn. Daniel, du sa ju att John håller på att föda. Det ser inte ut som att hon håller på att föda. Doktorn, patienten är redo. Ja, det känns lite som det. Vad har du gjort nu? Rullat in dig själv. John, jag vet inte hur jag ska säga det här, men det är någonting i dig. Ja, jag hoppas ju att det är någonting med dig. Men med tanke på att vi har gått över tiden och att vi bara väntar och väntar, så vet man ju faktiskt inte. Om jag säger att det är trillingar, då har jag fel. Jag är ingenting som egentligen bygger på... Oh my god, Jocke, tänk sig tvillingar! Men vi vet ju att det inte är det. Men tänk så, har de inte kunnat se det där? Jag har varit på YouTube. Vad är det? Eller vad är det? YouTube, det är en plattform där man kan lägga upp videos. Nu har jag vilat en stund och jag har haft verkar som har kommit och gått hela tiden. Men det är liksom inget så här som hänger samman eller vad man säger. Alltså det kommer liksom inte tre verkar under 10 minuter, och det är ju där vi går och väntar på. Så att det är ju bara den här väntan dag ut och dag in hela tiden. Men jag är glad i alla fall att verkarna har kommit nu i alla fall. För att de senaste dagarna så har jag verkligen inte känt någonting, utan det har bara varit så här samma dag som uppspelas om och om igen som vi har pratat om tidigare. Och jag fattar inte ni som har typ gått över så här 14 dagar, 16 dagar, hur ni har alltså psykiskt pallat det. För att bara de här 3 dagar, för det är ju som sagt bara 3 dagar, har varit de längsta i hela vårt liv. Och jag fattar inte hur vi liksom, hur vi inte pallar de dagarna. Och man måste ju bara gå och vänta, det finns ju ingenting man kan göra. Och vi vill ju inte liksom fastna i någon så här... Ja, men åka och hitta på någonting som är för långt bort från BB eller förlossningen eller någonting, så att man blir fast i någon trafik eller någonting, och att det kanske är liksom att man, ja, men att man inte kommer därifrån helt enkelt. Så det är ju väldigt jobbigt, så vi måste ju hålla oss runt hotellet och runt BB där omkring liksom. Så vi försöker hela tiden tänka på, okej, vad kan vi göra idag? Nej, ja, men nu har vi gjort det här 335 gånger, så kan vi hitta på någonting nytt ungefär. Så det är väldigt psykiskt jobbigt både för... Nej, men både för mig och Jocke, och väldigt fysiskt jobbigt för mig också. För varje gång jag får liksom en värk eller en sammandragning, så blir ju hela kroppen helt spänd. Och det gör ju att alltså, min rygg håller på att gå av, känns det som. Och varje gång liksom vi känner så här, okej, ja, men nu måste vi röra på oss för att det är bra att röra på sig, så bara strålar det från liksom hela svanskotan och upp i hela ryggen liksom, ända upp hit. Så att det är väldigt jobbigt nu. Man vet inte riktigt vad man ska göra och hur man ska göra och hur ont jag ska ha liksom i kroppen innan den ens drar igång. Så ja, det finns inte så mycket vi kan göra mer än att bara titta på målarfärgen när den torkar. Men nu är vi inte ens hemma, så nu kan vi inte ens göra det här. Vi ska inte måla om här på hotellrummet. Ungefär så här ser det ut när man bara väntar och väntar och väntar. Ja, jag har ju fan till och med tofflor alltså. Är du redo då? Nej, alltså det känns som att jag har gett upp livet. Alltså Jocke Bocke, vad håller du på med egentligen? Jo då, jag gör en skiss över det nya klockskåpet. Mm-hmm. Det ser ut som att du spelar luffarschack. Jag blev lite skadad av Joes och alla så här designer och grejer, så jag vill testa min egen. Och det här är då skinnet, mitt laminat. Och det här är då hålet i mitten i min walk-in closet. Så man öppnar den här, du vet, speglarna här, då är det här vad man ska se. Så då vill jag först rama in lite med det här mjuka skinnet. Det som ligger i facken, du vet.
Och det här är watchwinder, som du vet vad det är. Nej. Då sätter man fast en klocka. Så att det här är klockan. Kexchokladen. Det är min gamla kexchoklad. Yes. Ja. Och det här är watchwindern. Och då åker den omkring så här. Har du sett sådana? Där klockan snurrar. Ah, ja, för att det ska se lite fancy ut. Typ. Ja, som en fyrkant. Mm. Så den består då av 25 sådana 24-kanter man får köpa och sätta ihop. Och sen bygger man in lister emellan. Så den kommer se helt platsbyggd ut. Inte som 25 separata kuber. Jag har bara legat och vilat och tittat på serier och sådär nu. Och bara tagit det lugnt för att se liksom så här. Händer någonting och jag försöker känna efter så mycket jag kan. Och nu var jag på toaletten. Och alltså en till bit av slemproppen har kommit. Och den här gången... Va? Alltså det var så äckligt, baby. Vad säger du? Första gången vi såg att det var lite så här, då var det lite så här blodaktigt. Kom det slemmispropp? Ja, och den var jätteäcklig. Alltså den var gulgrön, alltså slimegrön. Och jag är så äcklad av sånt där alltså. Jag ser ut som din raggarchaufför. Alltså jag blir helt svettig på riktigt alltså. Nej, men det kanske händer något nu. Ja, va? Men det är äckligt. Jag blir så äcklad av så här klet. Fan, det är ju ashäftigt. Det händer ju något. Ja, men jag hade nog hellre velat att det var lite blod typ. Än att den var helt slämmig och gul. Nu blir jag nervös. Vänta, lyssna så hör du. Men det där var fräschare än vad slämproppen var, kan jag säga. Kanske var min ritning till klockskåpet som gjorde det. Alltså fy fan vad vi är äckliga nu alltså. Den här vloggen är så vidrig. Vi har blivit galna. Det känns som att vi bor i ett Big Brother hus här inne som vi är inlåsta i typ. Ja. För det är jättemånga som kommenterar, men åker och gör någonting. Jonna är ju så här trött om dagen, hon orkar ju inte. Nej, och sen vill vi ju, som jag sa innan, vi vill ju inte åka för långt från själva sjukhuset. Så ifall det blir trafik som det är i Stockholm hela tiden. Känner du? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det kommer snart. Och så är det, så man vill ju... Så man vill ju liksom inte hamna i någon jävla skit där man bara sitter och bara... Ungefär. Och sen är det jättejobbigt för mig att röra mig också. Det är som att jag får så ont i hela ryggen. Ja, men vi avvaktar väl lite och uppdaterar i läget med det här. Ja, alltså du kommer få torka mig för att det tänk var bara... Tänk om det händer idag! Ja, men lyssna, det var inte hela slemproppen. Ja. Så jag känner så här, du kommer få torka mig och så kommer jag blunda. För jag tror jag kommer kräka som jag ser att det kommer ännu mer nu. Okej, vi kör. Ja. Jag är så, med. Ja, okej, du är beredd på det alltså. Yes. Du kommer kräkas. Vi får se. Fy fan vad vidrigt. Slemproppen har gått. Nej. Jo, den har gått på riktigt. Nej, ja! Daniel, vi är fria! Vi kommer få lämna det här hotellet snart! Slemproppen har gått, kom nu! Är du seriös? Ja, den har gått! Ja! Men Jocke, jag ser på hans ljugan! Jo, den har gått! Jag ser på hans ögon att han inte ljuger! Ja. Men vänta, jag har hört på dig nu i en månad att nu håller hon på att föda! Kom igen! Kom. Men är det verkligen? Vad är bilkläder då? Nej, men man ska inte åka... Nej, vad snackar du om? Vi ska inte åka någonstans! Du ska inte åka för att slemproppen har gått, Daniel. Sätt dig ner och andas. Vad snackar du om? Men man ska inte... Det är inte nej. Vattnet som har gått. Det är inte vattnet, slemproppen. Vad är slemproppen då? Det vet jag inte. Men går in och frågar, vad fan är det från? Har proppen gått? Du kan lägga ner bilnycklarna, han tror att vi ska åka. Lägg ner bilnycklarna. Man vet aldrig, Jocke. Jag säger tvärtom, starta bilen, Daniel, och sätt den nere. Det kan ju ta en till två veckor. Oh my god, ni ska leka cool. Det var precis Jonna som sa att det kan ta en till två veckor. Och ni gå och sätt dig i bilen och vänta den ner så kommer vi. Vi har källa. Dessutom så sa jag faktiskt inte en till två veckor, utan jag sa att det står på internet att det kan ta en dag eller två veckor. Men det där är inte ens heliumballonger. Allt behöver inte stå på. Jo, det är det, visste du inte. Vad är det? Är du nervös nu? Daniel, är du nervös? Är du nervös nu? Är du lite nervös? Varför äter du upp alla heliumballonger? Det kan ta en till två veckor. Jag tror att du är lite nervös. Tror du det? Ja. Jag tror inte jag. Jag tror Daniel du ska oroa dig för på förlossningen, inte mig. Han har tappat det nu. Han kommer ju absolut inte få följa med in och du förstår det väl också. Han får stå där utanför och vänta. Du har ju tappat den här. Jag funderar på att få riktigt ringa in och säga att kan jag få vara doktor Daniel och komma in med handskar och grejer. Du har ju tappat det, du är jättenervös egentligen. Tror du det? Ja. Ja, Riley, ska vi åka och starta bilen eller? Det är nu det händer. Ja, jag går ner.
Okej, jag kommer åka hem nu till min lägenhet här i Stockholm. Men jag hoppas att ni hör av er alldeles strax, kompisar, och säger att barnet är på väg ut. För då kommer jag som blixten. Vi hoppas också! Vi hoppas också! Vi hoppas också! Har du en fanclub? Jag vet inte. Alltså, ni är så konstiga hela högen. Så jag börjar känna så här, ska jag åka in själv? Jag smyger ut medan ni sover, typ. Nej, men jag är taggad och jag hoppas verkligen att... typ kanske så här vattnet går eller någonting, och att du kommer hit så att vi hinner liksom allt så här som vi har planerat att det filmas, och att vi inte möts upp, att det inte blir så här akut att vi behöver mötas upp någonstans. Ja, hopp, då är det en sån här dag igen då, så man bara sitter och väntar, och just nu sitter jag alltså och väntar på mat. Klockan är 12 minuter över 8 och ja, det enda vi gör är att väntar. Får se om vi hittar på någonting sen. Kanske blir ännu mer kul att gömma så att man får igång verkarna igen. För det var ju tydligen det som hjälpte. Klockan typ 23.30 och Jonna fick lite värkar igen, så hon gick och la sig i badet, så jag tänkte att vi kollar hur hon mår och säger godnatt och så. Och shit, jag är så trött just nu. Hej! Hej! Hur mår du? Sådär, jag fick en värk, men jag känner att det kanske är skönare typ att lägga sig i vatten så att man liksom får bort det här onda och sen tar nya tag, om man säger så. Ska vi säga hej då och gå och lägga oss? Mm, kan vi sova då? Gå och försöka. Vilken snygg vinkel på dig, baby. Sluta. Det ser ut som ett svävande huvud, typ. En Halloween-dekoration, kanske? Ja, men det där var snyggt, var det. Mm. Men i alla fall, vi tänkte väl komma lite närmare, gå och lägga oss snart. Mm-hmm. Och så, det var lite kul att i den här bloggen så har det faktiskt hänt någonting, i och med att jag stått stilla i 3 dagar. Ja, det tycker jag är sjukt och jäkligt nice. För det hade varit tråkigt om vi hade filmat de andra dagarna, som att de har bara varit... Ja, just nu så har vi nog förmodligen världens tråkigaste liv, tror jag. Mm-hmm. Jag tror inte ni behöver vara avundsjuka på oss. Nej, om det ens går att räkna som ett liv. Men i alla fall, vi syns i nästa vlogg. Tack för att ni alltid finns och stöttar. Så hoppas jag att Luna Bell tittar fram snart. Håll tummarna nu. Ja, håll tummarna. Nej, jag vet inte vad jag gör. Vi är så sjukt trötta alltså. Ja. Nej, men vi syns i nästa vlogg helt enkelt. Mm.